På Marcus Melanders gård i mellersta New Jersey huserar några treåriga råtalanger långt utöver det vanliga. Vi har Green Manalishi som har varit en av kullens främsta sedan tvååringssäsongen. En häst som Marcus redan nu har framtidstankar om både elitloppet och Prida Merik med. Men Green Manalishi överskuggas, för dagen åtminstone, av obesegrade monstret Gimpanzee. Ett unikum, en extraordinär talang som alltså inte har en aning om hur det känns att förlora travlopp. Gimpanzee å sin sida överskuggas av planetens största snackhäst för dagen. Greenshoe. Ett gudabenådat fartfenomen vars like sällan eller möjligtvis aldrig förr skådats på en travbana. Det här är en häst som de är inte, de kommer ju var 15:e, 20:e år. De är ju väldigt unika alltså, så att det, han har en otrolig talang, hästen, och han har allting som en häst som kan bli liksom odödlig ska ha. Vi har ju andra väldigt snabba hästar, men han har liksom en växel till som ingen annan häst har. Så enkelt är det, och vi har andra fantastiskt bra hästar som inte har en chans mot honom, men hade det varit vilket annat år som helst, så hade ju de varit favorit i Hamiltonien vid det här laget. Så att det är bara en grymt bra häst. Jag har ju varit med och tränat väldigt många fina hästar de åren som jag har jobbat för andra tränare. Framförallt då sista året jag jobbade åt Jimmy Takter, så fick jag träna Fader Patrik, Nuncio och Trixton, och det var tre fantastiskt bra hästar. Jag tycker då att Greenshoe är nog kanske den som ändå är snäppet värre än de tre hästarna. Han har en oerhörd kapacitet. Kan du beskriva hans talang? Han är oerhört snabb, hästen. Han har en speed i benen som de flesta passgångarhästar har. Och när du sitter och kör honom, så han har en oerhörd accelerationsförmåga, alltså att kunna springa, och även styrka på det och bra inställning. Han har allting som en häst ska ha. Kan du förklara hur det känns att köra en sån häst? Det är ganska enormt faktiskt. Det man skulle vilja att alla som håller på med det här fick köra en sån häst, för att det är sånt fruktansvärt driv i honom när du kör honom, så att det är nästan lite läskigt faktiskt. Kan du utveckla? Ja, men det är som jag säger, alltså när han väl lägger in den där växeln, när du svänger in på upploppet, för han vet precis vad han ska göra när de svänger in på upploppet och när han får order liksom att anfalla, och det är en sån oerhörd accelerationsförmåga han har, och att jag hade absolut inte haft några tveksamheter om att han skulle kunna gå alltså mot en passgångare, så tror jag absolut han hade kunnat hunnit med det. Har jag absolut ingen doubt för. Alltså han är oerhört snabb, hästen. Akta dig, Tom. Akta, Molly. Mycket talar för att 27-årige Marcus Melander tar karriärens första seger i Hamiltonien i år. Kanske med Green Manalishi, kanske med Gimpanzee. Men mest sannolikt med Greenshoe. Att han är favorit så här på förhand, det ska han vara. Jag tycker att han är bästa hästen. Men det är travlopp, det är mycket som kan hända. Det är bara att vi försöker hålla han i fokus och att han liksom fortsätter på den här vägen som han har börjat med. Kan du förklara
hur stort det skulle vara för dig personligen, men också som ny, ung tränare i USA och vinna Hamiltonien? Ja, det vore jättestort såklart. Jag är ju väldigt ung fortfarande, och att då tagit fram en häst från grunden, liksom från inkörning till att vinna ett sånt lopp, är ju, skulle ju vara oerhört stort alltså. Så att det skulle vara fruktansvärt stort.